ben nu even bara sju. Går iväg hårt. Det är en tuff chart av Ola och Andreas Ingemar. Resultatet, de två är ganska långt bak här tror jag. Vi gör upp sinsemellan. Linje har i alla fall lugnt och bäst och framme. Martin är tvåa. Det ut som att Ola är direkt och sticker upp på tredje plats. Lämnar Hampus och Andreas bakom sig. Men gör oss sida vid sida in i sista kurvan. Helt odramatiskt. Tack Jimmy.